Förra året så anmäldes omkring 8000 våldtäkter och försök till våldtäkter till polisen. Den siffran beskriver alltså enbart anmälda brott. Samtidigt så kan man i nationella trygghetsundersökningen utläsa att andelen kvinnor i ålderskategorin 16-84 år uppgav att de utsattes för allvarliga sexualbrott under 2017 uppgick till 2,3%. Detta indikerar ett mycket stort mörkertal kring sexualbrott. Många kvinnor vågar eller orkar helt enkelt inte anmäla. Och det finns omkring 4 miljoner kvinnor i Sverige i åldrarna 16-84. Det innebär att närmare 100 000 kvinnor i denna ålderskategori utsattes för ett allvarligt sexualbrott 2017. NTU intervjuar 200 000 personer. Undersökningen genomförs av regeringens egen myndighet, Brottsförebyggande rådet. Och Brå skriver själva att utifrån undersökningens resultat kan slutsatser dras för hela befolkningen i ålderskategorin 16-84 år.